Alltså allvaret är så fantastiskt. Vill du ta ut mattan med eller det behöver vi inte kanske? Gör som du vill, jag ska filma nu. Tror man förstår ju att det är världsarvsskyddat. Så står man alltså här på parkeringen. Så här ska vi äta lunch nu. Och ensamma igen. Det är helt fantastiskt. Här går man ner till Solidens slott. Jag har inte lärt mig den här gimbalen än. Och här är ju som sagt Borgholms slott. Ah, jag är så tacksam. Så tacksam för detta. Och nu blir det som sagt lite lunch då. Jag har gjort en liten kycklingsallad till oss. Så nu ska vi ha en liten lunchdejt här. Så man kan ju åka bort bara 2 timmar också. Så har man liksom glampingpicknicken klar. Och promenaden med Zorro. Och lite vila. Det är perfekt.